Hej, hallå. Jag skulle se en film som vanligt. Sitter bara och tittar på skräckfilmer hela dagarna. Men jag blir så trött på vissa människor som, visst, alla får ha sin tro och tyckande och åsikter så länge man inte gör någon illa, men när man, alltså, det började igår. Vi pratade om troende, några stycken. Och det är två stycken som är do, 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 do. Så är det inte. Och jag säger att för mig är Gud att ge kärlek till varandra, älska sin nästa. Ja, förlåtelse. Jag är inte kristen, jag är troende. Och nu lämnar jag den diskussionen, för den ger mig ingenting. Och jag kan inte ge dem någonting, så ja, efter 2 dagar ger jag upp. De får tro vad de vill och jag tror på vad jag vill. Men så får man inte göra. Jag säger inga namn eller någonting. Så jag blir inte upprörd nu. Ni som kanske ser det här. Två senaste är. Men tron är inte en åsiktsfråga, utan en fråga om vad Guds ord säger. Våra åsikter får vi lägga åt sidan. Vi kan ju inte skapa en Gud som ser olika ut efter vem som tror på honom, eller efter vilka intressen vi har och så vidare. Gud är den han är. Det har Gud sagt i sitt ord, och det får vi lov att förhålla oss till. Tycker jag låter väldigt mycket som en annan religion som dessa personer är emot. Sen säger igen, Anita, vilka är då dina referenser och källor till din tro? Vad bygger den på? Tror du att en hemmasnickrad religion verkligen håller i slutändan? Jag befarar starkt att den inte gör det. Mitt enkla råd till dig: läs evangelierna i Nya Testamentet och upptäck vem Jesus egentligen är. Antingen är han genombruten lögnare eller så är han sänd av Gud. Någon mellanvåg finns inte. Ja. Och när jag skriver ni tycker som ni tycker och jag tycker som jag tycker. Det enda vi kan komma överens om är att vi inte är överens. Och då var det en av dem som skrev att man kan inte tycka så eller så. Gud säger att det är så. Och radikala människor, alltså jag orkar inte med dem. Var och en får vi böja och vrida och vända, liksom som de känner för, vad de känner här inne. Jag är inte kristen, jag är inte hindu, jag är inte muslim, jag är inte buddhistisk. Jag tror på Gud för att han hjälper mig och stöttar mig, och det är min tro och min åsikt. Men det får inte finnas enligt dessa människor. Det är bara kristendomen och Gud dömer och allting, och det är helt främmande för mig. Ja, jag kände jag behöver prata ut. Och då pratar jag ut med mig själv. Själv ger bästa svar. Ja, nu ska vi kolla på den här jäkla filmen då. Ska vi se vad den heter. The Woman in Black. Såg igen tidigare. Jag såg bara halva eller en tredjedel. Jag tyckte den var så. Usch, jag klarar inte att se den. Det var en tjej som födde ett dödfött barn, och så sen återuppväcktes den. Men tydligen var den död, för den började lukta illa, och fast den levde ju, men den var ju tydligen död. Och det kom massa flugor och grejer. Jag tyckte det var så otäckt. Alltså, döda bebisar, det, fy fan, jag vill inte se något sånt. Nu ska jag se filmen i alla fall.